Politik är något vi har i hela världen. Och här i Sverige är politiken väldigt viktig och något hela landet följer. Men vad tycker egentligen folk om politiken? Därför har vi åkt hit till Mediegymnasiet i Malmö för att ta reda på det. Vad tycker du om politik i helhet? Inga kommentar. Nej. Jag tycker det är bra. Varför är det så bra? För då får man veta vem som bestämmer i landet och vad som kommer hända i landet. Det är en bra idé, men den är rutten i Sverige. Varför är den rutten i Sverige? Allting bygger på fel system. Politik blir förvecklad mycket in i språk. Istället för vad det egentligen är att de gärna vill säga. Jag syns det är för mycket spin. Jag syns aldrig sanningen blir sagt 100%. Jag syns det kan göra stora förändringar. Så det kommer mere ned på jorden til os, der rent faktisk skal leve efter den her politik, som politikere så sætter op. Ja.